Hissen från dag ett. Ja, det får ändå vara att Sverige nu är beredd att skicka militära utbildare till kurderna i Irak för att utbilda peshmerga-styrkorna som då ska bli bättre på att stå emot den islamska statens terrorhärjningar och framryckningar i Irak och Syrien. Dagens hiss måste nu ändå anses tilldelas Moderaterna som har gjort en total omsvängning av sin försvarspolitik. Hans Wallmark, deras försvarspolitiska talesperson, skrev sent igår kväll en debattartikel i Svenska Dagbladet där han väldigt självkritiskt konstaterar att den försvarsretorik som Moderaterna har haft under de gångna 8 åren kanske inte alltid har varit med sanningen helt överensstämmande. Dissen från dag ett, det blir bråket om NATO-utredningen. En utredning som föreslogs som en utredning. Vi svenskar älskar ju utredningar, så varför bråka om en utredning? För utredningen behöver ju inte leda till någonting. Men att lägga tid på det tar fokus från viktigare frågor, som till exempel försvarets ekonomi för att klara av försvarsberedningens mål. Dagens diss tilldelar Socialdemokraterna som trots ett försämrat omvärldsläge, trots en ökande opinion för svenskt NATO-medlemskap ihärdigt fortsätter att vara emot inte bara ett svenskt medlemskap utan att överhuvudtaget utreda frågan.